motion nummer 105 av Alexandra Anstrell, Moderaterna, om regeringens arbete med resolution 1325. Ordet går först till försvarsministern. Varsågod. Herr ålderspresident, Alexandra Anstrell har frågat mig om jag har initierat några förslag eller varit drivande i att implementera agendan för kvinnor, fred och säkerhet inom Försvarsmakten. Hon har vidare frågat mig om jag har agerat för att Försvarsmaktens övningar ska inkludera moment som rör resolution 1325. Alexandra Anstrell har också frågat mig om jag anser att en utbildning som svenska Sveriges värnpliktiga får om resolution 1325 idag är tillräcklig eller om jag avser att verka för någon förändring i detta avseende. Slutligen har de frågat mig om jag nu när Sveriges handlingsplan 2016-2020 löper ut kan redogöra för vilket arbete med handlingsplanen som lett till bäst resultat och hur jag i så fall mätt och utvärderat det resultatet. 31 oktober 2000 antog FNs säkerhetsråd resolution 1325 om kvinnor, fred och säkerhet. Tillsammans med efterföljande resolutioner utgör dessa den internationella agendan för kvinnor, fred och säkerhet. Regeringen verkar för att frågor om kvinnor, fred och säkerhet integreras i allt arbete för fred och säkerhet. Det gäller såväl Försvarsmakten som andra myndigheter. Enligt en bestämmelse i förordningen med instruktion för Försvarsmakten ska Försvarsmakten i sin verksamhet verka i enlighet med FNs säkerhetsrådsresolutioner 1325 och 1820 om kvinnor, fred och säkerhet. Resolutionerna ska särskilt beaktas vid utbildning samt vid planering, genomförande och utvärdering av insatser. Sveriges nationella handlingsplan, den tredje ordningen sedan 2006, för genomförande av FNs säkerhetsresolutioner om kvinnor, fred och säkerhet 2016-2020 beslutades av regeringen den 28 april 2016. Arbetet med nationella handlingsplanen kommer att fortsätta in på 2020-talet, inledningsvis i form av nuvarande plan. Försvarsmakten och andra myndigheter ska bidra till genomförandet och erhåller ett årligt uppdrag i regleringsbrev med återrapporteringskrav av resultatet av det arbete som bedrivits samt planerade åtgärder och aktiviteter. Det sammantagna resultatet av Försvarsmakten och andra myndigheters arbete sammanställs av Utrikesdepartementet i en årlig rapport som publiceras på regeringens hemsida och används som underlag för regeringens rapportering till FN och EU. Rapporten visar att handlingsplanens fokus på ledarskap, ägarskap och integrering av frågorna i ordinarie verksamhet har gett resultat. Försvarsmakten har i sin återrapportering bland annat redovisat organisatoriska åtgärder, förändringar i arbetssätt och processer, utveckling av utbildnings- och övningsverksamhet, bidrag med experter till internationella staber och internationella insatser, kurser för högre officerare, studier och forskning, handböcker och intern styrning och kontroll. Vad avser genomförandet av utbildnings- och övningsverksamheten är detta ett ansvar för Försvarsmakten. Med de styrningar som regeringen angett i såväl förordning som regleringsbrev och med den återrapportering som sker kan jag konstatera att arbetet med 1325 är en integrerad del av Försvarsmaktens verksamhet. Tack så mycket. Då går ordet till Alexandra Anstrell, Moderaterna. Varsågod. Tack, herr ålderspresident, och tack försvarsministern för svaret. Jag har under förra veckan hjälpt min dotter och hennes kompis en del med deras läxor i historia. Det handlade bland annat om 1800-talet, revolutioner och demokratiutvecklingen som skedde då. Jag sprang förbi utställningen i morse om demokrati och bilderna också på Kerstin Hesselgren. Och vilket fantastiskt arbete som gjorts de senaste 150 åren för att stärka kvinnors rättigheter i Sverige. Jag sprang och funderade på den här debatten. Och jag funderade på det här med kvinnors deltagande i konfliktförebyggande och fredsbyggande arbete. Jag funderade på ansvaret vi har att stärka arbetet för kvinnors säkerhet i väpnade konflikter. Hur görs det på riktigt? Jag tänker, hur görs det så att det blir på riktigt verkstad?
Kvinnor utsätts ju för oproportionerligt mycket våld under krig, både vad gäller i civila dödstal räknat och i våld som används som en krigsstrategi för att uppnå olika mål. Jag tänker, här nämns ju som exempel våldtäkter av militärer, väpnade grupper för att splittra samhällen, fördriva människor och för att visa makt. En viktig del är att öka kvinnors makt och politiskt deltagande. Jag tänker, hur ser det då ut just nu i länder som vi gör internationella insatser i? Jag tänker Mali, Afghanistan och Irak som exempel. Även om Försvarsmakten integrerar jämställdhet i den militära operationsplaneringen så möts man ju av utmaningar som många gånger är kopplade till strukturella problem och ojämställda strukturer. Sida belyser det här bra, att i de delar av världen där utdragna kriser eller konflikter råder så finns det en normalisering av könsrelaterat våld, som exempelvis i Afghanistan, Irak och Syrien. De lyfter även en utbredd korruption inom statsbyggande processer som ett problem med direkta konsekvenser för kvinnors rättigheter. Herr ålderspresident, i våras så kom UDs andra rapport från Sveriges arbete med den tredje nationella handlingsplanen för genomförandet av FNs säkerhetsrådsresolutioner för kvinnor, fred och säkerhet. Och där kan vi, precis som försvarsministern säger, att handlingsplanens fokus på ledarskap, ägarskap och integrering av frågor i ordinarie verksamhet har gett resultat. Samtidigt är en av de avslutande rekommendationerna att det är viktigt att utveckla tydliga resultatmål kopplade till handlingsplanens tematiska prioriteringar och fokusländer och se till att de är synkroniserade med andra processer och ramverk för jämställdhet och jämställdhetsintegrering. Och vidare kan man då läsa att, jag citerar, för att effektivisera implementering av handlingsplanen är viktigt att det finns en tydlig och samlad vision för vart myndigheten är på väg. Herr ålderspresident, jag har i min interpellation ställt 4 frågor, varav just en handlar just om resultatuppföljning. Den lyder ju, nu när Sveriges handlingsplan 2016-2020 löper ut, vilket arbete med handlingsplanen kan ministern redogöra för som har lett till bäst resultat? Och hur har ministern i så fall mätt och utvärderat det resultatet? Jag upplever inte att jag får något direkt svar från ministern i den frågan. Det kanske är för att det faktiskt inte finns några tydliga mål eller någon tydlig resultatuppföljning. Tack. Tack. Försvarsminister Peter Hultqvist, Socialdemokraterna, varsågod. Ja, herr ålderspresident. När det gäller det praktiska arbetet som utförs så är det så att Försvarsmakten årligen rapporterat till Försvarsdepartementet resultatet av implementeringen av planerade åtgärder och aktiviteter. Och nästkommande rapportering för 2020 sker efter årsskiftet. Av den rapportering som vi har för 2019 så framgår det att Försvarsmakten har fortsatt med en systematisering av arbetet för att kvalitetssäkra genomförande av handlingsplanen. Fokus det har legat på framtagande av genomförande av militärt anpassade utbildningskoncept, insatsförberedande utbildning, forskning, jämställdhetsintegrering av strategiska operativa styrningar, jämställdhetsperspektiv i nationell kontext i form av arbete inom ramen för total- och försvarsmaktsövning TFÖ FMÖ 2020 samt ledarskapets fortsatta engagemang inom gendercoachprogrammet och på den internationella arenan. En naturlig del av utbildning det är övningar. I till exempel utbildningen för en internationell insats ingår en rad olika utbildningspaket, varav 13-25-1, för att kunna verka i insatsområdet. Det är ett exempel på hur det här rent praktiskt omsätts i Försvarsmaktens verksamhet. Det är ett resultat. I andra övningar som inkluderar staber och planeringsarbete 1325 med som en planeringsfaktor i färdigställande av planer och i analys och värdering av genomförandet. För att möjliggöra det här så är det nödvändigt att Försvarsmakten gör att man inkluderar det här ämnet i metodutbildningar och annat stöd för planering. Utbildning det är en av hörnpelarna i den här implementeringsprocessen. Och där har Försvarsmakten tagit fram handböcker och introducerade förra året en interaktiv onlineutbildning i jämställdhet i militära operationer.
Kursen syftar att öka medarbetarnas förståelse och förmåga att integrera ett jämställdhetsperspektiv i planering, genomförande och uppföljning av militära operationer. Sen när det gäller värnpliktsutbildning, som en annan fråga som tas upp här, så är det, så jag tycker jag, någonting som man måste titta extra på. Och det kommer regeringen att också vidta en del åtgärder för att särskilt följa upp så att vi får in det här ordentligt med kvinnor, fred och säkerhet. Det är inte detsamma som att man inte jobbar med frågan, men jag ser ett särskilt behov att följa upp det här. Under perioden så har övningsverksamhet på högre nivå genomförts i bland försvarsmaktsövningen 2017 och övningsförberedelserna för totalförsvarsövningen som har löpt under året. Och det är viktigt att övas på dessa nivåer då det påverkar processer och policy. Vi ser fram emot den redovisning som Försvarsmakten kommer att göra efter årsskiftet. Så vi får säga det på pränt och på papper också. Och så får vi analysera hur vi går vidare med det. Men det jag ändå kan säga det är att det här är en ordentligt prioriterad fråga i försvarsmaktsledningen och där man försöker hela tiden på olika sätt utveckla det här arbetet inom ramen för sin organisation. Det här är ingenting som man lägger åt sidan eller tycker är någon uppgift som är betungande, utan det här är en viktig uppgift och man tar det på allvar. Och vi följer upp det då både i regleringsbrev men också i de årliga rapporter som kommer ifrån Försvarsmakten. Och som sagt, nästa återrapportering sker 2020 efter årsskiftet. För 2020 sker efter årsskiftet. Tack. Tack. Alexandra Anstrell, Moderaterna. Varsågod. Tack, herr ålderspresident. Nu är det ju snart dags att ta nya beslut om internationella insatser. Vi har Mali, Irak och Afghanistan. I förra propositionen gällande exempelvis Mali så kunde vi läsa att ett av de nationella målen med insatsen var, jag citerar, genom den feministiska utrikespolitiken arbetar Sverige för att stärka kvinnors och flickors inflytande och egenmakt samt åtnjutande av de mänskliga rättigheterna. Vidare kan vi läsa, Sverige ska som deltagare i insatsen stödja och påskynda ansträngningen att genomföra FNs säkerhetsrådsresolution 1325. I den här nya propositionen som ska beslutas nu innan jul så rapporterar regeringen att kvinnors deltagande i genomförande av fredsavtalet har varit högst begränsat. Det är tragiskt. Herr ålderspresident, det hölls ju ändå någon form av högnivåmöte i januari. Men efter det så har det ju hänt ganska mycket i Mali. Ganska omfattande händelser i militärkupp och så. Och situationen gällande mänskliga rättigheter är ju mycket oroande och kränkningar och övergrepp rapporteras regelbundet. Det handlar om sexuellt våld, grym, omänsklig, förnedrande behandling. I den här nya propositionen nu som vi har med oss så står det ju att en av de nationella målsättningarna är att Sverige ska som deltagare i insatsen stödja och påskynda ansträngningen att genomföra FNs säkerhetsrådsresolution 1325 om kvinnor, fred och säkerhet inklusive efterföljande resolutioner. Herr ålderspresident, det är ju klart att Sverige ska stödja och påskynda ansträngningarna för att 1325 ska genomföras. Men det är ju också bara en massa fina ord om man sedan inte följer upp det och ser vad det som faktiskt blir gjort. Gör man som man alltid gjort så blir det som det alltid har blivit, tänker jag. I år, 2020, så firar resolutionen för kvinnor, fred och säkerhet, resolution 1325, 20 år. Mali, Afghanistan och Iraks kvinnor och barn är särskilt utsatta och många dör i onödan i krig där kvinnor borde få vara en del i att komma fram till fred. Fina ord måste omsättas i praktiken och försvarsministern sa att det här var ingenting man la åt sidan. Jag tänker, vad skulle de här tidiga förkämparna för kvinnors rättigheter säga till oss? De som stred för vår demokrati i Sverige och sen kvinnors rättigheter. Något som vi självklart måste jobba med varje dag. Även nu, alltså demokrati och jämställdhet. Jag tycker det är dags att kavla upp ärmarna och ta ett problem i taget. Strukturella utmaningar, ojämställda normer och maktstrukturer. Krympande utrymme för civilsamhället och externa samverkanspartner. Utmaningar kopplade till samverkan. Resurser och möjligheter för implementering. Interna processer, institutionalisering och utveckling av jämställdhetsarbetet. Praktiska förutsättningar internt och externt gällande genomförande. För det är ju så, herr ålderspresident. Vi kommer bara att hålla krig i schack när kvinnor har lika medbestämmande i beslutsfattande och lika tillgång till utbildning och resurser.
det vill säga till makten. Då behövs det modiga politiker, mätbara mål, resultatuppföljning. Fler kvinnor måste utbildas som medlare, rådgivare och befälhavare. För kvinnor är avgörande inom alla områden av fred och säkerhet. Om deras perspektiv utelämnas och deras röster inte hörs, då kommer krig fortsätta att bryta ut och konflikter som har lösts kommer att blossa upp igen. Och det har vi ju sett bevis på runt om i världen. Tack. Tack. Försvarsminister Peter Hultqvist, Socialdemokraterna, varsågod. Ja, herr ålderspresident. Jag vet, när jag lyssnar på det här så låter det ju som att ingen gör någonting någon gång och det som eventuellt görs är av inget värde. Och det kan ju definitivt inte hålla med om. Kungsängen utanför Stockholm här så har vi någonting som heter Nordic Center for Gender in Military Operations. Det här centret etablerades 2012 inom Försvarsmakten och har arbetat väldigt mycket med just att integrera jämställdhet i militära operationer. Enheten är en väl etablerad aktör, arbetar med stöd för att integrera ett jämställdhetsperspektiv i planering, genomförande och utvärdering av militära fredsoperationer. Det här är en enhet som arbetar med hela världen som arbetsfält och man utbildar personal från alla världsdelar. Så att här handlar det om att utbilda för integrering av jämställdhet i övningssamarbeten, rådgivning kopplat till policy och det som kallas processutveckling. Försvarsmakten bidrar också sedan lång tid tillbaka med experter med den här bakgrunden och basen till internationella staber och internationella insatser. Och arbetar därför att ha de här frågorna aktualiserade hela tiden och göra det också till en rent praktisk del av fredsarbetet. Och jag vill nog säga att det är ett väldigt viktigt arbete som också ger konkreta resultat. Inom områdena för inkluderade fredsprocesser och fredsbyggande, konfliktförebyggande och stärkt skydd för kvinnor och flickor så arbetar Försvarsmakten aktivt. Internationellt med bidrag till olika missioner, med insatsförberedande utbildning, genom kurser med internationellt deltagande, samverkan med andra länder, organisationer i allt från praktik till policy för helhetssyn på konflikter, samtliga aktörer och samhället som helhet. Och det är syftet att bygga varaktiga fredsprocesser som motverkar återfall i konflikt. Så det här är ju det som är syftet med det arbete som utförs. Sen är det ju så att Mali, det är ju ett väldigt komplicerat område, komplext område. Hela den här delen av, ska vi säga, Afrika är ju någonting som verkligen hela tiden behöver stabiliseras. Man möter oerhört många utmaningar där. Och i den här miljön så försöker vi arbeta utifrån de här perspektiven. Och jag brukar också själv ta upp den här typen av frågor, särskilt med kvinnliga soldater jag träffar i olika sammanhang, hur de upplever arbetet i sina förband och sina enheter. Så att jag är fullt förvissad om att svensk försvarsmakt arbetar med de här frågorna. Jag är fullt förvissad om att vi gör skillnad i internationella insatser. Jag är fullt förvissad om att det här har betydelse. Sen kanske inte vi kan lösa alla problem som vi möter på plats i svåra situationer. Utan här handlar det om hur en samlad operation med många enheter arbetar. Jag vill ju då påminna om exempelvis att FN-operationen MINUSMA som vi har deltagit i över 5 år omfattar 10 000 soldater. Vi har idag 175 med i den operationen. Så att Sverige är en del av det här internationella spektrat där vi försöker då allt vi förmår påverka i en positiv riktning, och det jag menar på att det vår personal gör har betydelse och att man tar det här på ett seriöst sätt. Tack så mycket för det, Alexandra Strell, Moderaternas slutanförande. Varsågod. Tack, fru talman. Det görs massor av saker och vi gör skillnad, säger försvarsministern, och jag håller med. Men jag tänker att det är genom att följa upp resultat som vi kan veta vad vi ska göra härnäst. Att det är resultatuppföljningen vi kan komma åt de behov och insatser som verkligen behövs. Vilka som gör skillnad. Det är i en resultatuppföljning man måste orka ifrågasätta beslut och verksamhet. Kanske till och med våga utmana gamla sanningar för att nå uppsatta mål. I år firar som sagt resolutionen för kvinnor, fred och säkerhet
resolution 1325, 20 år. I och med antagandet av resolutionen den 31 oktober 2000 krävde FNs säkerhetsråd för första gången att alla parter i en konflikt måste förhindra kränkning av kvinnors rättigheter, stödja kvinnors deltagande i fredsförhandlingar och i återuppbyggnad efter konflikt samt att skydda kvinnor och flickor från sexuellt våld under konflikt. Frågan är, kunde vi ha nått längre? Det vet vi ju inte egentligen, men jag tror, fru talman, att med en bättre och tydligare resultatuppföljning så borde vi idag åtminstone ha vetat mer än vad vi gör om vilka behov och vilka insatser som ger resultat som vi kan fortsätta att göra mer av i så fall. Avslutningsvis så tänker jag att det är viktigt att vi i Sverige lever som vi lär. Det är fortsatt en bra bit kvar till en mer jämställd försvarsmakt, även om det går åt rätt håll. Om Försvarsmakten ska arbeta med 1325 internationellt så ger det ökad trovärdighet om man själv lever upp till idealen. Tack. Tack så mycket för det. Försvarsminister Peter Hultqvist, slutanförande. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Jag vill bara påpeka igen då att Försvarsmakten årligen rapporterar till departementet om resultatet av implementeringen när det gäller de här åtgärderna utifrån 1325 och när det gäller de ambitioner som finns när det gäller jämställdhet. Och nästkommande rapportering sker för 2020 då det sker efter årsskiftet. Och så här är det varje år. Och utifrån de rapporter som man får in då som ett redovisning av den verksamheten man bedrivit så drar man slutsatser och på det sättet utvecklar man också de regleringsbrev som vi levererar då till myndigheterna och till Försvarsmakten. Så att, men jag vill ändå säga det så att inte det blir liksom en skugga av att Försvarsmakten inte tar det här på allvar och att det är seriöst. Att de gör ett omfattande och bra arbete med det här. Att det finns en tydlig medvetenhet och prioritet när det gäller de här frågorna i Försvarsmaktens ledning. Så att, jag vill nog säga det att det finns en seriös ambition och jag vet också att när det sker saker ute på förbanden som kanske inte är rimliga och acceptabla så försöker man ta i det också så fort man har kunskap om det. Sen när det gäller då säkerhetsrådet så var ju en av dem som satt där och var väldigt pådrivande när det gällde FNs säkerhetsrådsresolution om kvinnor, fred och säkerhet. Att det var en central och prioriterad fråga. Jag tror att Sverige spelade en roll här för att lyfta upp den här frågan inom ramen för FN-systemet. Det är också någonting som jag tycker man ska komma ihåg. Så att vi har även där, tror jag, och det är min bedömning, spelat en positiv roll. Vi har många utmaningar framför oss på alla möjliga områden, bland annat det här. Men vi ska inte förringa de insatser som redan görs. Tack så mycket. Tack så mycket för det. Och därmed var debatten med anledning av interpellation 105 av Alexandra Anstrell, Moderaterna, angående regeringens arbete med resolution 1325 avslutad.